behandling använder energi från akustiska vågor för att utlösa en process som kallas neovaskularisering i vissa delar av kroppen, inklusive penisområdet, som kan främja ny blodkärlsbildning och hjälpa män med erektil dysfunktion. Blodflödet är avgörande för en mans erektioner. När en man är sexuellt stimulerad, utbreder artärer så att hans penis kan fylla med blod. Blodet är det som ger penisen den fasthet som behövs för vaginal penetration. En man som har problem med blodflödet till penis kan ha svagare erektioner eller kan inte få erektioner alls. Detta förfarande är inte invasivt och kräver ingen anastasia, droger eller nedsatt tid. Finns nu i Sverige. Besök www.bjagruppen.com.